Det är säkert en Andersen. Vilken min är med din bil? Ja, vilket bil. Ut, jag var ju mitt på. Varför åker han inte i? Vad gör jag fattar? Oj, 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 oj. Oj. Fuck you. Nu så. Du är så jävla. Hukt upp så du kan och sen bara kan du dyker inte rakt ner. Kan du inte droppa oss i det stan? Droppa en spelare. Mitt bland spelare. Kom den på oss med två verser. Hello? Surprise, motherfucker. Shit, bästa heist. Alltså, så säger vi det i en game också. Surprise, motherfucker. Så skjuter de och landar. Rambo! Störtig ju nu. Nej, inte han. Det är ju åt fel håll. Vi skulle ha fronten framåt. Vi ska inte släppa oss ändå. Vi måste inte få dö. Hej då. Oh shit. Är vi klara oss? Var är ni någonstans? What the fuck? Noll. Var är Jonas? I'm in the water. Upp med dig. Störtar ni med helikoptern? Ja. Vänta, stanna. Hämta. Men den här vill ju knappt svänga. Han är under oss, va? Jag ska investigate. Stanna här. Ja, jag lägger ankare. Jag drunknar. Det vill du bra gärna veta, va? Du simmar neråt, eller hur? Försök hitta mig. Nej, du är på båt. Jävlar, vad nära du var. Ja, jag står ju. Jag fick våga från planet. Simmar du neråt, eller? Ja, jag ser dig. Nej, det gör du inte. Fan är båten? Där. Nu kommer jag ut. Fuck är det där? Jag kommer nog inte lika nära den här gången. Fan är ni skjuter? Nej. Och det är helikoptern? Va? Jag ser helikoptern. Shit, den är ute i mörker. Vart? Va? Där är han. Vågar man simma dit eller? Men varför tog min rebreather slut för? För att du är för långt ner under vattnet. Jag kommer dö. Nu dör jag. Bye bye cruel world. Hejdå Jocke, nu dör jag. Hejdå. Hejdå. Min slut också. Nu dör jag. Försöker du simma upp nu? Det är ganska långt. Det är ganska långt att simma, va Jocke? Nej. Klarar du dig? Jag vet inte. Simma. Fortsätt simma. Ja. Kom igen, upp. Jag kan se inte. Kom igen. Nej. Hur långt ifrån var du? Typ ett andetag. Oj, jävlar.